Ja, intressant. Jag heter Johan Svedstorp. Jag är storviltsjägare från Nordafrika. Nej, jag kommer inte från Nordafrika egentligen. Jag kommer från Stockholm. Och jag tänkte idag jaga lite i här i Stockholm. Jaga lite storvilt. Ja, det är mest det. Så kom, nu går vi. Jag slickade där, så det är någonting här borta. Ja, kom. Fan, det är viktigt att det kamouflerar sig när man jagar. Roger, det gäller det också. Kom hit. Roger. Jävla fucking fotografen. Björnen kommer! Björnen kommer! Kom! Stanna! Stanna! Kommer! Jävlar, vad stor den är! Kanske borde tagit med vapnet också. Nu springer. Kom. Mamma. Ibla. Klipp. Roger. Filma du. Roger. Roger. Ja, bra. Tack, bra. Åh, jävlar. Jag ser björnspår där nere. Björnspår. Vi måste gå ner och kolla där. Ja, jag går hit bort. Jag var... Kom! Jag går hit. Kom. Kommer du? Fan att jag hyrde in dig, Roger. Så jävla långsam, kom. Högt tempo jagning. Högt tempo! Vi måste vara före björnen allting hur de tänker. Åh, min mössa. Jag såg fotspår där nere. Vi måste gå och kolla. Kom nu. Jag kör den här vägen här, för jag är cool. Oj, det var halt. Nej, det är lugnt. Och så luktar vi. Kanske. Ja, jag gick definitivt ditåt. Ja. Ja, så Roger, vi går hitåt. Eller? Jo, vi går hitåt. Ja, jag ska upp på berget här. Bara få en liten bra vantage point för att se. Spana över läget, se om vi ser björnen. Eller något annat. Jag vet inte, vad, troll. Eller lejon och sådana coola grejer. Som vi kan döda då, förstås. Obviously. Jag ska upp här nu i alla fall. Så, ja. Yeah. Åh, jävlar, det är rådjur här uppe. Jag såg rådjur. Fan, jag går och dödar dem. Döda. Fan. Så jävla. Björnen är borta. Kom och titta den. Det är så jävla typiskt. Man kommer hit, man åker till Sverige för en gångs skull och så ska man jaga och sitta, man ingen björn. Eller vad fan, vad är meningen längre? Jag är ingen fucking jägare, jag är någon jävla amatörfiskare. Jag måste...
Jag vill vara jägare. Roger. Roger. Du måste kliva bort där sen. Den kan inte komma med, okej? Kan du komma med? Nej. Jag skiter det här. Fan! Var kommer man ut från skogen? Var går man ut? Jag går hit då. Start. Nej, jag går hit då. Kom nu, Roger. Kom. I alla fall, jag är Johan Svedstorp och jag går till bussen.